Idag blir det driftingvideo. Som ni ser är det sjukt mycket snö. Och jag ska iväg och köpa dricka nu bara. Så kommer polare med sin Volvo. Så ska vi sladda lite grann. Det är alla rätta ljuden nu. Ja. Där är Esteban och hans Volvo. Som ni alla har längtat. Så ska det bli lite Volvo drifting video. Vi är på väg mot Kungens Kurva. Ja, Kungens Kurva. Köra lite. Mm. Ja, jag sladdar. Det går bra nu. Fart var det? Ja. Det är avstängd väg. Allmän väg är det inte. För den som undrar. Alla stund utför på avstängd väg. Vi är i Mexiko. Som alla i USA. Mexican roads. Ja du. Det var en Volvo, men det var en fel Volvo. Ja, det är som i fredags. Vi får försöka. Ja. Då var det också en bil som bara fick konstig sladd, helt ensam. Ja. Man bara, vad var det för bil? Aigo typ. Aigo. Ja, men det är ju lite... Jag förstår inte hur man lyckas. Vägen inte så mycket. Folk blir ju chockade varje vinter. Men framhjulsdriven och lätt. Ja. Då ska det inte hända något. Kör med hög växel bara så är det lugnt. Ja. Snart är vi framme. Ja. Det är lika känt. Ska vi försöka hitta polarna här i Kungens Kurva då? Det låter fan nice tycker jag. Bara... Alla rätta ljud. Ja. Saknar bara det. Lite knarr och plastgrejer som rör sig. Mer turboljud. Det ingår. Det ingår i Volvo-livet. Nej, det kanske blir en Volvo nästa år. Eller typ en Subaru VRX. Faktiskt. Jag funderar på att dra och hämta en sån. Eller en BMW. Ja. BMW funkar också. 3 kompakt. Kompakten är så jävla ful. Ja, men det är det som är meningen med den. Ja, det funkar ju. Då ska vi se vart de är då. Det är inte så svårt att missa dem direkt. Fast nu är det mycket bilar. De står säkert längst bort. Ja. Där är de. Där är de. Nu kommer en RS3 och en Golf R. Golfen har sett innan. Där är jag här. Du får handleva. Det är vi, brorsan. Hej, hej! Det går bra, själv då. Vad fan, har du köpt någonting? Ja! Ja. Vinterhäck. Det är bättre än det här, jag kan inte stänga av min antispill så det... Varför det? Ja just det, för den är inte motstånden i. Vi drar till Slagsa istället, det är så mycket bilar. Men det blir RS3, Golfen och Volvo. Volvo! Kör vi! Går inte lika fort med Volvo, men det funkar ju. Jag vet inte när jag ska stå.
hitta en plats som är lite mindre plogad. Så vi ska prova att köra här också. Så man får lite steak. Snöhögen! Nu kommer du fastna. Nej, ah, fan, jag fastnar bara... aldrig. Vad tänker du? Gick det bra eller? Jag tror det. Ja, du fick lite schyssta filmer. Nice. Jag lukte lite bränd då. Det är bara att köra. Mullra på bra. Fick till det lite. Ja. Ja, Peter såg det här han skulle poppa. Nej! Är det du som är Jon Olsson eller? Vad tror du? Jävlar, de har blivit helt snötäckta. Tefat. Så vi ska dra och käka, värma oss lite grann. Så filmar vi kanske lite mer sen. Får vi se. Blir det dags att rulla hemåt? Ja, det är det. Och jag ska få köra lite grann. Ser du det går? Då får du filma. Ja, jag kan filma. Så det är första gången jag kör en Volvo faktiskt. Ska jag prova att sladda lite grann också innan vi drar hem. Vi får se hur det går. Ska vi svinga på eller? Det är 20 minuter, ja. Det är max, tror jag. Nej. Kan understyra lite, sen så när det är halt. Du behöver inte vara så jätteaggressiv. Jag märkte det. Alltid. Ja, alltid. Ja, det får räcka. Så, då var vi hemma. Kört Volvon hela vägen. Med Esteban. Kommer bil också. Men vi avslutar den här vloggen för denna gång. Tack för att ni kollade ännu en gång. Så ses vi.